Ja, då är vi här. Då är det alltså modedagarna i Jönköping. Och idag är det stora shoppingracet nu under lördagen här. Och Janina Granroth, du är här och ska få springa runt en hel timme och shoppa vad du vill för 20 000 kronor i olika butiker. Väl, hur känns det här? Jag är jättenervös och jätteglad. Och jag vet inte riktigt. Jag är... jätteglad. Och du har med dig en hjälp här. Du har Lisbeth Magnusson, stylist, med dig. En liten klippa här. Stöd jag mig på. Jobbar som stylist och personal shopper på Saint-Tropez annars. Men nu har jag träffat Janina här och ska hjälpa till, vilket är väldigt spännande. Vi har pratat om hennes stil. Vi har gått igenom vad hon vill lite idag, så att vi inte bara springer runt, utan vi har en plan på hennes stil. Ni har en plan. Berätta då lite grann. Du har alltså 20 000 du ska shoppa för. Vad är det första du kommer göra nu? Första jag kommer göra är att springa till stil. För jag vet att de har väldigt snygga kläder. Och som sagt, sånt jag kanske inte riktigt skulle ha råd med i vanliga fall. Jag vill köpa snygga, stilrena kläder som kommer hålla väldigt länge. Stilmässigt. Och någon väska och någon klocka och några skor och sådär. Och din stil då? Beskriv lite grann. Du sa till mig förut att du har lite rockig stil så till vardags. Ja, personligen lite rockigare stil, ja. Jag tycker det är kul med lite slitna byxor och lite snygga linnen och västar, jeansväst, skinnjacka och lite sådär. Och nu så kommer stilen bli, vad säger vi, Lisbeth? Ja, den kommer bli lite mer street wise. Ja, eller vad ska vi säga? Lite kläder som hon kan kombinera med den här rockiga stilen som hon egentligen har. Det är ju den typen av kläder som kanske inte har råd att köpa annars. Men kan kombinera det med alla sina stilar. Och Janina är ju en person som kan ha väldigt många, många stilar. Alltså startskottet går bara om några minuter här. Nu, 2 minuter. Ja, okej, okay. Så då säger vi lycka till och vi följer med dig här och ser lite vad du kommer shoppa helt enkelt. Ja, det blir jag.